Hej, Tunedal här. Ja, vi har en annan bild idag av vad flyktingen är, eller hur? När vi tänkte oss flyktingar förut, när svensken tänkte sig flyktingar, då såg vi kanske framför oss mamma, pappa och barn som gick hand i hand och sökte en fristad. Och vi hjälpte dem att få ett nytt liv. Den här bilden har förändrats, tror jag. Lite chockartat. Nu ser vi framför oss kanske bilbränder, stenkastning, gruppvåldtäkter. Och typ den här historien som jag såg idag. Ja, det här var ju ganska bedrövligt faktiskt. Det är ett boende för ensamkommande flyktingbarn i Timrå som utsatts för skadegörelse. Och föreståndare Ulla Winberg har polisanmält händelsen. Enligt Ulla Winberg har gärningsmännen bland annat hällt ut sirap och yoghurt, förstört hela köket med avföring och smetat bajs på golv och dörren till hennes personalrum. Som kommer dit på morgonen och ska jobba, hjälpa de här flyktingbarnen. En del vet vi ju sedan tidigare är inte ens barn. Och så är det någon som har smetat bajs på hennes dörr. Så varför gör de det här då? Jo, de tycker bland annat att det är för lite aktiviteter. Och de vill ha en annan typ av mat, säger Ulla Winberg. Man vet inte om man ska skratta. Men det är faktiskt bisarrt det här. Så vilken kontrast mot den bild vi hade förut om flyktingar. Nu är inte alla så här, hoppas jag verkligen inte. Men ja, EU kommer att rasa på det här med flyktingfrågan. Jag ser ju redan idag att några länder vägrar att acceptera de direktiv som kommer när det gäller mottagandet av flyktingar. Och så ser vi strax under makten i de olika länderna så vet ju politiker nu att de kan inte prata om att öka antalet flyktingar eller öppna gränser eller något sånt. Så då får de inga röster. Så på det här viset så funkar ju demokratin. Istället så är det de politiker som är intresserade av att reglera invandringen, kanske stoppa invandringen helt, som kommer att få röster. Och några av dem är intresserade av att folkomrösta angående EU. Så här har vi en ganska besvärlig situation för EU-byråkraterna. EU är ju en överstatlighetstanke, helt klart. Invånarna, medborgarna i de olika länderna ska få mindre och mindre att säga till dem. Och även länderna ska få mindre att säga till dem. Det är ju precis vad som har hänt. Så det påminner en del om gamla Sovjet. Och jag tror att det är en kommunisttanke. Överstatlighet och kommunism, det känner vi till. Det hör ihop liksom. Ja. Och så har vi då lilla Sverige, där jag lever. Där vi har ett parti som har varit bedrövligt ineffektiva och inte vill lyssna på folket. Jag tror att sossarna kommer att hamna runt 20%, om inte under 20% i nästa val. Och det är precis vad de förtjänar. De har ingen kontakt med folket. Nej. Så det är vad jag tror. Så har vi Sverigedemokraterna som går framåt. Jag tycker att Sverigedemokraterna, hade de skött korten bättre så hade de haft kanske 30-40% idag. Det kan man vara lite klantiga. Jag ska inte klaga för mycket, för de har ju trots allt gått framåt. Men
med tanke på hur opinionen ser ut och hur den håller på och svänger i Sverige så borde de ha mer. Betydligt mer. Så okej. Jag tror att det kommer fram nya partier snart. Eller några av de här gamla etablerade börjar svänga när det gäller invandring och EU. All right. Ha det gott!